barn, och välkomna Peter och Malou. Hur känns det att sitta som gäster? Ja, det känns nervöst. Ja, nervöst. Vi har ingen kontroll, så känns det, enades vi om. Det är bara att åka med. Ja, och det där var väl härligt att se, eller hur Peter? Jo, men det var det. Och intressant att lyssna till Steffos eminenta text också. Den har de tänkt på några gånger när de skrivit. Och jag har inte suttit och funderat så mycket på vad som har hänt med TV4 och vad vi är på väg med. Det är väl bra att göra det nu då. Mm, precis. Vad minns ni själva från den här perioden, alltså mellan 1996 fram till millennieskiftet? Ja, men för mig var det så att jag jobbade några år till med Godmorgon, som det hette då. Nyhetsmorgon idag. Och sen så började jag resa världen runt och göra de här stora intervjuerna. Mm. Så det blev egentligen det jag minns mycket. Mandela, Ingmar Bergman och Erland Josefsson och Aung San Suu Kyi och sånt där. Det tror jag inte att det går att göra idag, tyvärr. Nej, men jag, dels har YouTube kommit och det är inte lika exklusivt. Då var det det. Det blev ju liksom världsnyheter när Bergman sa att han förberedde sitt självmord om han själv inte skulle ha kontroll över sin kropp när han blev gammal. Jag tror inte det går idag faktiskt. Nej. Ska vi titta på ett klipp från just en sån situation med Ingmar Bergman som verkligen satte spår hos världspubliken. Vi kikar. Eller ligga andra människor till last. Att bli en slocknande själsliv måste bo i alltså en kropp där inälvorna allt mer och mer saboterar mig. Det tycker jag att det vore ganska ruskigt. Men det finns ju faktiskt möjligheter. Man kan alltså faktiskt bestämma själv om man vill fortsätta att leva. Och då hoppas jag att jag har så pass mycket sinnesnärvaro att jag kan alltså fatta det beslutet. Att du tar ditt liv, ja, visst. Alltså, och det säger jag, det är inte någon koketteri från min sida, utan det är för mig en väldigt naturlig, det är en väldigt naturlig avslutning. Att jag kan göra det när jag har så pass mycket vett kvar i skallen, så att jag har förmågan och möjligheten att planera och organisera det. Det Bergman säger här blev förstås världsrubriken. Ja, han har ju då, hans sista hustru Ingrid dog, och det var inte så han hade planerat. Han ville ha kontroll över allt, utan han skulle vara den som dog, och det sista han såg skulle vara Ingrid som innan han dog, och så blev det tvärtom. Och då var han borta och låst in sig i 5 år. Och det här blev då första gången han framträdde, och med en väldigt personlig intervju. De var lite överraskade själva. Och då sa han till mig, det var väldigt roliga förberedelser, att ja, det är du som sköter allting, men hörru du har bestämt någonting om bakgrunden i studion och sådär. Ja, lite svart, modernistisk. Nej, för fan, sa han. Två gamla gubbar som pratar om döden i en timme, det går inte. Men jag ska ju inte lägga mig i, sa han. Rött skulle jag föreslå. Ja, det blev ju rött. Och så blev det. Ja. Och sen var det olika grejer hit och dit som är väldigt roliga detaljer. Men Ingmar Bergman körde alltså över dig? Absolut. Ja. Kanske den enda. Förmodligen den enda. Och vet ni vad jag hittade häromdagen som jag har sparat? Svart vinbärssaft, en flaska. För han sa, du får 4 timmar. Det är inte så vanligt att de säger. För du måste sätta saxen i det, jag svär så förbannat. Men jag måste ha svart vinbärssaft och Brago kex. Nu gjorde vi reklam. Och den flaskan har jag sparat. Det ska man fortsätta spara. Men apropå på såna önskningar om saker man vill ha när man kommer till ett program, så tänker jag i samma kategori, fast lite eller ganska mycket galnare. Christian Loke under den här tiden, sent 90-tal, början av 00-talet, tror jag var otroligt viktigt för TV4. För då kom Christian ifrån ZTV tidigare, hade gjort ett program som heter Knäst på den tiden. Och han var ju fortfarande lite åt det här hållet. Minionhållet. Det kunde ju hända vad som helst i de där programmen. Sen kväll med Loke. Fast de stora stjärnorna både i Sverige och i världen kom dit. Mm. Så det fanns en garanti för att det var ett bra program. Och det kom ofta fram roliga saker som man inte visste. Fast med en annan intervjuteknik än den du hade. Nej, men alltså, jag tycker inte det har kommit någon efterföljare. Jag verkligen längtar efter det där programmet i en ny tappning igen. För det var ju också hans bakgrund. Välutbildad, intellektuell och med en komisk ådra som är ju som de stora amerikanska. Mm. Men som inte har liksom riktigt kommit fram, tycker jag.
Men det var väl lite det som TV4 gjorde då som jag kan känna att man kanske ska tänka lite på igen. För då var ju Christian liksom ung och upcoming och hade fått hålla på med ZTV som var den tidens YouTube. Man kunde göra lite vad man ville, kändes det så. Och så kom man in i riktiga TV4 som blev utmanad och gjorde jäkligt bra TV, fast fortfarande lite galen. Mm. Det vill jag att vi gör igen. Och då kanske det inte är vi som ska göra det, utan då kanske det är en ny Christian eller Kristina. Det blir som ett utvecklingssamtal. Just det. Chefer som är modiga och vågar, för idag finns det i hela tv-branschen en ängslighet, tycker jag. Nej, ett utvecklingssamtal är det jag har här nu. Ja, men lite så. Kasten när du sitter där hemma sen morgon, precis har vaknat. Lyssna nu. Ta in några yngre. Jag är beredd att flytta på mig. För att, och vi så ska måste man stötta göra. Dem, framförallt. Ska vi göra. Peter, du var inne på up and coming. Jag tror att vi har lite bilder på en annan up and coming. Det är ganska länge sedan. Kanske. Segerfesten, men först så ska vi gå några timmar bakåt i tiden till dramatiken i Allsvenskans sista omgång. Det kan man göra på många olika sätt. Det här är det sättet Tre Kronor valde. Peter, man känner knappt igen dig på den första bilden. Nej, men jag trodde det var jag som hade bytt frisyr, men det är ju du. Ja, det har hänt en eller två gånger under årens lopp. Ja. Nej, ganska många år. Kul att se. Det var VM-guldet 98 där i Zürich när de var det roligast? Kampanj. Nej, det roligaste är faktiskt, det är ett annat minne som är roligast, men just Idol-biten där kan jag känna en glädje eller en stolthet att vi gjorde Idol till ett mjukare och snällare program, eftersom vi som jobbade med produktionen efter vi som kom i nästa steg, Per Blankens och company, vi brydde oss om dem som vi och det kände hade hand om varje faktiskt. Vecka. Vi tyckte väldigt mycket om varandra och det tyckte jag var viktigt. I ett program som är jävligt hårt och fortfarande är väldigt hårt, så måste man kramas. Mm. Där förutsättningen är sådana. Kramas gör vi mycket i det här programmet också, eller hur? I Nyhetsmorgon. Hela tiden. Och du var med verkligen från starten 92. Då hette det God morgon, eller hur, Manu? Då hette det God morgon och vi körde 5 dagar i veckan. Ja. Men hur många timmar? Bengt Magnusson och jag. Ja, inte lika många timmar. Hur många var det? Tre, men va? Vi gick upp lika tidigt. Sen gjorde vi en sak till. Vi sprang ju mellan bordet där vi satt, och soffan var det ju då, och läste nyheter. Och Bengt Magnusson, han var ju mycket bättre på det än jag. Det var ju hans ursprungsjobb. Jag var mindre bra, men jag gjorde det ändå. Så att, och det som var bra med det är att man hade stenkoll på nyheterna. Och vi plockade nyheter hela tiden och gästerna, och så blev det en nyhet. Men jag var inte särskilt bra på det, ska jag villigt erkänna. Ibland så gick det lite snett, Malou. Ja, om vi ska vara helt ärliga. Kolla här. Oj, jaha. Och så sport, det ska handla om hockey. Svenska mästarna HV71 misslyckades med att försvara sin titel. Igår åkte de ut mot Modo. Och här är resultaten. Ja, klassiskt klipp. Men det man inte hade med är att jag läste först ett telegram om HIV och AIDS. Mm. Och jag fattade inte varför de skrek så i kontrollrummet. För det var ju bakom oss då. Mm. Jag fattar fortfarande att jag gjorde fel. Men är du trött på att bli påmind om det här klippet? Jag tycker det. Ja, misstagen man lär sig. Det bästa som finns är att göra bort sig i tv, för då är det gjort. Liksom. Och sen kan man vara sig själv. Mm. Jag bjuder gärna på det faktiskt. Mm. Jag väntar på att första gången jag ska göra bort mig. Ja, och hjärnan tycker inte om negationer, så du kanske kommer säga sådär nu. Så skönt är ni här, jag behöver inte jobba, jag bara sitter och njuter. Nej, men det handlar ju om det, nu var det inte med meningen att Malou gjorde bort sig, men det man ska ta med sig från början där då, som jag kan se på YouTube idag, det är att folk inte är rädda för att göra bort sig. Mm. För vad spelar det för roll om man säger HIV 70? Eller 71. Det spelar ju ingen roll. Eller man byter frisyrer. Eller man byter frisyrer. Man ska vara som man är. Ja. Men det intressanta är, apropå hur hjärnan fungerar, så sa jag till mig, jag får aldrig någonsin mer säga det. 2 år senare sa jag det igen. Men det är lite Bertil Falukorv-varning på det. Ja, precis. Det finns ju fler exempel. Hörrni, det är 25 år, det är 2015. Ja. Vad skulle ni önska att kanalen går framöver då, Peter? Ja, men återigen, bättre personalfester. För vem minns inte när Lasse Anrell kom till Centralbadet och var inne där i 7,5 sekunder, och sen åkte han rakt ner i poolen och sen så gick han hem. Det är det bästa hittills i TV4. Ja, vi tackar Peter för den analysen. Vi har pratat innan om det att
fast vi är lite oense om hur det ska gå till, tror jag. Lite kanske. Experimentlust. Alltså jag skulle önska att man fick göra bort sig. Prova. Det är inte farligt att göra misstag. De är enormt viktiga. Vi har råd med det. Och det tycker jag är tyvärr ett tecken idag på bland unga. De är ofta inte fast anställda. De bara går här i någon vikariesnurr. Och då blir det viktigt att inte göra bort sig. Då tror jag att det kanske kan vara så att vi som faktiskt har råd med det måste uppmuntra till att vi testar, vi kör. För det är så viktigt, tycker jag, att man gör misstag. Men det är din bästa drag, ditt mod, och alltid har gjort vad du bajs, tror på. Bajs till exempel, men det var inget misstag. Du kör lite bajs i tv och sen så blir det, händer det någonting. Nej, men jag håller med. Mod är det viktigaste. Och där tror jag vi som har erfarenhet måste liksom uppmuntra till det. Det är inte farligt. Det känner jag. Kanske vår roll. Sen håller jag helt med dig om ny teknik och hela det där. Det måste vi lära oss av de unga. Minns vi mer imorgon också? På tisdag framförallt. Vi minns mer imorgon. Och på tisdag så är det stora kalaset, Peter. Just det. Med dig och Tilde. Mm. Har du laddat? Nej, jag har inte börjat ladda upp för den. Jag tror att det blir tårta allt, vet du. Oj. Ja. Jag ska kalasen och fortsätta. Då. Ja, jag vet. Jag kommer över till er. För jag har nämligen säsongspremiär på måndag imorgon faktiskt. Mm. Med flyktingbarn bland annat. Och så har jag gjort gentest. Frågan är om jag vill veta svaret. Jag vet inte svaret vad den här gentesten säger om mig. Spännande. Mm. Hörrni, stort tack för att ni kom. Tack så mycket. Tack för att ni fick komma.